Välkommen till Gökotta i Biskopsgårdens kyrka. Dagens kollekt är en delad kollekt mellan Svenska kyrkans unga och EFS barn- och ungdomsorganisation SALT. Swishnumret får du på en ruta senare i gudstjänsten. Jag läser ur Daniels bok. I en syn om natten såg Daniel. En som liknade en människa kom med himlens skyar. Han nalkades den uråldrige och fördes fram inför honom. Åt honom gavs makt, ära och herravälde, så att människor av alla folk, nationer och språk skulle tjäna honom. Hans välde är evigt, det ska aldrig upphöra och hans rike ska aldrig gå under. Första bok, kära Theophilus, skrev jag om allt som Jesus gjorde och lärde fram till den dag då han togs upp till himlen. Sedan han genom helig ande hade gett sina befallningar åt dem som han utvalt till apostlar. Han framträdde för dem efter att ha lidit döden och gav dem många bevis på att han levde. Då han under 40 dagar visade sig för dem och talade om Guds rike. Under en måltid tillsammans med dem sa han åt dem att inte lämna Jerusalem utan vänta på det som fadern hade utlovat. Den som ni har hört mig talas om, sa han. Johannes döpte med vatten. Men ni ska bli döpta med helig ande om bara några dagar. Thank you.
De som hade samlats frågade honom: Herre, är tiden nu inne då du ska återupprätta Israel som kungarike? Han svarade: Det är inte er sak att veta vilka tider och stunder Fadern i sin makt har fastställt. Men ni ska få kraft när den helige anden kommer över er, och ni ska vittna om mig i Jerusalem och hela Judén och Samarien och till jordens yttersta gräns. När han hade sagt detta såg de hur han lyftes upp i höjden, och ett moln tog honom ur deras åsyn. Jesus lyfte blicken mot himlen och sa: Fader, stunden har kommit. Förhärliga din son så att sonen kan förhärliga dig. Du har gett honom makt över alla människor för att han ska ge evigt liv åt alla dem som du har gett honom. Det är inga små ord Jesus använder när han talar till lärjungarna inför sin himmelsfärd. Du har gett honom makt över alla människor. Här står inte någon som är osäker på sin roll. Tvärtom. Nu känner Jesus i hela sin mänsklighet, i hela sin kropp, det han redan visste. Makten är hans. Och nu är det dags att ta nästa steg. Så nu står han här och säger: Ni ska bli döpta med helig ande om bara några dagar. Stunden på berget. Det är inte något avsked, utan ett avsteg. Och i nästa del av planen involveras vi. I julens under blir Gud människa, vår bror. I påskens under, när förhänget i templet brister, blir Gud på nytt vår far. Och i pingstens under, när anden erbjuds hela skapelsen, skapas Guds familj på jorden. Talet till lärjungarna,
Det slutar med att Jesus lyfter sina händer mot lärjungarna och välsignar dem. Bilden av de fastspikade händerna på korset suddas nu ut, och de välsignande händerna blir den bild som lärjungarna får med sig när Jesus lämnar en plats på jorden för att vara närvarande på alla platser på jorden. Och Jesus händer är viktiga, för ständigt lägger han dem på människor, hela och välsignar. Ständigt öppnar han dem för att visa att de är välkomna, förlåtna, upprättade och älskade. Nu kommer snart trefaldighetstiden. Julens, påskens och pingstens under får liv, växer och mognar. Och vi som har haft några år på jorden, vi kan se vad som har hänt med minnet av Jesu öppna händer. Och än en gång får vi ställa oss i tjänst. Vi får ställa oss själva i tjänst hos dessa händer. Vi som också är kallade att föra inte bara minnet utan även hoppet vidare till den värld som vi fått ansvar för. Efesierbrevet skriver det så här: Jag ber att vår Herre Jesu Kristi Gud, härlighetens fader, ska ge er en vishetens och uppenbarelsens ande som låter er få kunskap om honom. Må han ge ert inre öga ljus så att ni kan se vilket hopp han har kallat oss till. Vilket rikt och härligt arv han ger oss bland de heliga. Hur väldig hans styrka är för oss som tror. Samma oerhörda kraft som han med sin makt lät verka i Kristus när han uppväckte honom från de döda och satte honom på sin högra sida i himlen. Högt över alla härskare och makter och krafter och herravälden. Över alla namn som finns att nämna, såväl i denna tiden som i den kommande. Allt lade han under hans fötter. Och honom, som är huvudet över allting, gjorde han till huvud för kyrkan, som är hans kropp. Fullheten av honom som helt uppfyller allt. Lovad vare du, Fader, som dag för dag ger oss livet. Lovad vare du, Jesus Kristus, som upprättar oss när vi faller. Lovad vare du, helige Ande, som leder oss genom livet. Du heliga treenighet, välsignad och prisad vare du i evighet. Amen. Thank you.
Låt oss så be Herrens bön. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Guds kärlek. Herren välsigna dig och bevara dig. Herren låter sitt ansikte lysa över dig och ge dig nåd. Och Herren vänder sitt ansikte till dig och ger dig sin frid. I Guds, Faderns, Sonens och den helige Andens namn. Amen. Låt oss så gå i frid och tjäna Herren med glädje.